Rulltrapporna från pendeltågen upp till Flemingsberg står stilla igen. Resenärerna får gå upp för trapporna. Inte heller hissen fungerar. Den är under reparation. Det finns tre rulltrappor som leder upp till campus och sjukhusområdet. Ingen av dem rullar i nuläget. SLs kundtjänst känner inte till problemet. Om du inte kan ta dig upp för egen maskin finns två alternativ. Antingen går du gångvägen upp för backen eller så hör du av dig till SL. Du har rätt till hjälp att ta dig till närmsta station som fungerar. Då gäller nämligen SLs resegaranti.